Vi kan ju börja med att titta runt här. Den var fin, den där katten. Ja. Den där gillar jag, tulpanen. Det är någon som lagt ut bild på den. Mm. Men alltså, en djurbild gillar jag. Kommer det någon? Ja, det kommer lite djur. Den är någon fler katt. Gillar du katt eller? Ja, men den där ormen. Vänta, den där med den där svarta. Det är 4 500 kronor. Ja, svamp. Ja, ja. Okay. Gillar svamp. Ja, jag gillar svamp. Men det är skiftnyckeln. Ja, den är svamp. Ja, det där. Ja, nej. Jag gillar inte gul. Eller ja. För du såg ju, det skiftade färg. Så man tror att den är gul, men den skiftar färg sen. Ja, det här är mycket jul. Ja, det var riktigt snygga. Så är det grodan där. Mm, ja, den där. Mm. Den var inte, den var också den. Den är såld. Oj, ja, då får vi nog gå vidare in i ett annat rum här. Här har du lite mer naturbilder. Där är Robin där som fotograferat. Ja. Men den där var faktiskt väldigt snygg, den där med rostiga tunnan där. Den vill jag ha. Inte han hippie som står där. Nej. Han passar inte riktigt in där. Här har vi en måne. Den är väldigt speciell. Ja, dramatisk. Ja, den heter Bad Moon. Ja, det var faktiskt. Han är fin med regndropparna. Ja, det är det här vi har. Det är mycket att välja på. Men det mesta är sålt, så det är bara att välja vad du vill ha. Det där kan inte vara allt, det måste finnas mer. Hej då.